försökte zooma in men insåg att ni ser inte vart jag är, så jag ska berätta istället. Jag är mitt i stan, sitter och väntar på Filippa som har gått in på Trafikverket för att hon ska göra teoriprovet för moppen. Alltså jag är skitnervös, jag kan ju bara tänka mig hur nervös hon är. Kommer typ inte ihåg riktigt känslan. Jag tog körkort för bil då, för på min tid behövde man inte ha för moppe. När tog jag det? 18 år sedan som jag tog körkort. Jag kommer inte ihåg. Alltså, klart jag kommer ihåg att jag var nervös, men jag kan inte riktigt komma ihåg känslan. Jag var gravid också med William, både på uppkörning och teoriprovet. För jag fyller år 5 mars och jag tog körkort 17 mars har jag för mig. Någon vecka efter, 2 veckor efter jag fyllde år, prick blir det ju. 2 veckor efter jag fyllde 18 så tog jag körkort för bil. Men det är inte mig vi ska prata om, utan det är Filippa. Hon fyllde ju 15 för en vecka sedan. Och för några dagar sedan så hade hon uppkörning. Och den klarade hon. Och nu som sagt då är det teoriprov. Jag hoppas alltså klara det nu för fasiken. Så kan hon köra runt på den där moppen sen. Hon har pluggat och hon kan verkligen frågorna. Hon kan dem mer än vad jag kan. Alltså undra om man själv skulle klara teoriprovet om man gick in. Om jag bara skulle gå in nu och skriva ett teoriprov. För alltså gud vad jag samlar. Märker ni att jag är nervös? Om jag skulle gå in och göra ett teoriprov för, alltså B-kort, undrar om jag skulle klara det då. För frågorna är lite annorlunda nu för moppen. Ja, vi får se. Jag håller alla tummar jag har, 2 stycken, att hon ska klara det här. Kom igen nu Filippa, kom igen nu. Ny dag. Filippa klarar inte teoriprovet. Så att det, vi har redan bokat ett nytt, skam den som ger sig. Hon kommer fixa det på nästa försök, så att förmodligen när ni ser den här videon, då har hon sitt moppekort. Det är jag helt säker på. Jag skulle egentligen ha åkt till min frisör idag. Ni ser ju min utväxt. Tycker det är skitjobbigt. Jag har aldrig gått så här länge tror jag utan att färga. Men jag håller ut. Han har nämligen fått förhinder och lovade att återkomma så fort han kan om en ny tid, så att jag får hålla ut lite längre. Jag har istället bokat massage till mig själv. Förut så gick jag alltid till en jättebra kiropraktor. Men han har gått i pension och andra kiropraktorer som jag har träffat, de vågar typ inte ens ta i mig. I och med att jag är så mjuk och överrörlig så tror jag, eller jag vet, att de är rädda att dra någonting ur led eller att skada mig. Men det hjälper, fast jag är så överrörlig så hjälper det ändå mig att man justerar mig, knäcker till liksom så. Men i och med att ingen vågar ta i mig så får jag hålla till godo med en vanlig massage helt enkelt. Det är bättre än inget, för nu känner jag verkligen att hela nacken behöver, det är vidrig känsla. Under tiden så kommer en städare hit. Jag har hittat en skitbra firma, alltså verkligen skitbra. De är snabba, de är trevliga och de gör ett jättebra jobb. Nu när vi bor så stort så kan ju jag vara hemma. Alltså jag kan ju vara i sovrummet medan de städar allt, så att jag kommer be dem att börja med mitt sovrum, så att sen när jag är klar på massagen kan jag bara gå in där, så kan de fortsätta göra sin grej. Det är värt faktiskt de pengarna det kostar. Jag har fått en bra deal, det är bra städare, det är bra för mig, det är bra för alla. Det här är win-win känner jag, det är en investering i, för mig, alltså så.
Så att, ja, vad var det mer jag skulle säga? Det var något jag tänkte på. Men jag glömt. Ja, jag kommer säkert på. Vi drar till massagen. Jo, jag kom på vad det var jag skulle säga. Jag fick kallelsebrev från Brage för det här diagnosbesöket, alltså det sista slutgiltiga besöket, 28 november. Det är jättelångt fram. Men det är väl så det är med väntetider. Jag fick också kallelse, båda faktiskt fick jag igår, från hjärtläkaren som jag ska till. I och med det här med att jag har så hög puls och för att få rätt medicinering, inte bara beta-blockerare utan annat och liksom att någon följer upp, så sa ju de på Brage att jag ska be min husläkare skicka en remiss till en hjärtläkare. Och det gjorde hon, och nu har jag fått då kallelse 20 november. Och det var som Christian sa, han bara, var glad att du får en tid. Bara, jo, absolut, men shit, vilken väntetid. Det är ju nästan 3 månader. Ja, ja, det var det jag skulle säga i alla fall. Nu drar vi till massagen. Hej, det är ny dag igen. Det har gått säkert 4 dagar sedan jag filmade sist. Eddie håller på att byta sängkläder. Du är duktig och kan själv. Ja, han reder sig själv. Nu är jag påsa. Ja, men du kan ju jobba med den där då. Mitten. Underlakanet. Inte också där. Ja. Jag skiter i det här nu. Jag är världens sämsta på att filma. Just nu för mig är livet överlevnad. Det är det handlar om. Sanna var förbi ett tag i alla fall med hennes hund. Skitsamma, hon var här med en tax. Det tyckte barnen var jätteskoj. Jag med. Och Sanna ska faktiskt komma hit imorgon och hjälpa till lite med barnen. Maxi var iväg, han har varit iväg hela dagen idag, han har spelat match, innan det var han domare. Och imorgon så ska han igen iväg med Täbys division 1 lag. Och spela borta match i Borlänge faktiskt. Skitkul, de grabbarna är ju 2 år äldre än vad han är. Typ 2,5, för att han är född sent på året, han är född i slutet av oktober, han har inte ens fyllt 14 än. Och de här grabbarna är 16. Plus. Jättekul för honom. Han älskar fotbollen. Han är jätteduktig. Och han orkar. Annars säger han till. Och vi hade utvecklingssamtal med honom i veckan. Och han är ju duktig i plugget också. Så att det gäller ju liksom bara att fokusera. På både fotboll och skola och läxor och träningar och liksom allting. Så går det ju uppenbarligen bra för honom. Filippa klarade teorin, by the way. Nu får ni se upp på vägarna. Nu har hon körkort. Så att hon ut och åker. Ja, det är väl det som är i vårt liv just nu. Vi får se när vi hörs nästa gång. Det är stökigt i min skalle. Alla de här liksom... Nu ska jag vänta till november på att få återkoppling från den här Brage-kliniken. Jag ska... vänta till november för att få komma till den här hjärtläkaren.
Och jag var hos reumatologen och blev väl typ inte klokare efter det besöket heller. Hon skulle beställa en röntgen. När får man komma på den? Det är bara liksom rörigt allting. Och jag är så jäkla trött på vad jag har ont. Jag är trött. Men det är så mitt liv är. Jag försöker hålla skenet uppe hela tiden. Speciellt när jag startar kameran. Speciellt när jag träffar på folk. Typ när Sanna var här idag. Man försöker liksom, som sagt, hålla skenet uppe. För att varken jag eller de runt mig mår ju bra. Att jag liksom sitter och bara ser överkörd ut. Fast det kanske så jag känner. Men ja, det var det. Livet, va? Jag är jätteglad för Filippas skull att hon klarade den där jäkla teorin. Jag är jätteglad för Maxis skull att att det går så bra för honom i fotbollen. Så att jag får leva på det helt enkelt. Vi hörs vidare nästa gång. Ta hand om er. Hej. Är ni kvar? Maxi ska inte spela matchen med pojka 16 imorgon. Han ska spela med pojka 17. Fan, de är ju vuxna. Det är helt galet, den där lilla skitungen. Om ni såg det här sista klippet, kommentera ett gult hjärta i kommentarsfältet. Det är ändå kul. Vi ses. Håll tummarna för Maxi på matchen imorgon. Lillgrabben med stora killarna. Håll tummarna. Vi ses. Hej.